Hjärtligt välkomna till Säljenergi och tänk om ni fick en helt ny attityd till sälj. Han gick in på sitt kontor, jag följer efter, knackar på och säger jag har bestämt mig. Den är flera meter lång så här och den är säg 25 cm bred. Men det gick mycket bättre när jag sa att jag var ny. Tänk om du fick en helt ny attityd till det här säljjobbet.